jävlar, den satt som en snöboll i skrevet. Jag var kall. Jag får nog ha en till att värma med mig. Tänk att jag måste starta lite kanske. Snabba på lite, glassen smälter. Varför visslar du? Skönar jag nu här så inte glassen smälter här. Det skulle gå lite fort om du hjälpte till också. Ja. Nej, jag hinner inte. Jag måste fixa en grej med den nya frysen här. Men kolla henne. Jag är lite för gammal för mig med någon 40 år så. Ja, nu, det blir nog bra. Då är du 56 och hon 80. Hon är en kvinna för mig. Ja. Hade varit om jag hade varit man alltså. Ja. Hur gick det? Om en gammal mär bryter lårbenet får han avliva den. Nej, det är ingen fara. Jag är här för att hämta Evi. Vet du var hon är? Ja, hon sätter där och brukar. Inne på Stures kontor. Ja, och Sture sitter på sin vanliga plats. Ja, med tanke på hans stora röv så sätter han på sina vanliga platser. Jo, den Sture han har så stor röv så fiser han på morgonen så hörs det inte innan kvällen. Jag heter Helena Andersson. Det gör ingenting. Jag är här för att hälsa på Eva ett par dagar så jag kanske kommer se mer av dig. Mer? Jaha, du menar jag ska ha kortbyxor på mig? Ja, det vore nog hårresande. Ja, det var Edvin, var du inte flörta med kunder i affären? Fruntimmer handlar mindre om de är på väg att spy. Ja, men hon skrattar ju. Ja. Jag kanske har någonting som fruntimmer vill ha. Vadå, en minkpäls eller? Nej, men jag kanske har fått sån där djurisk strålning på mig. Djurisk? Ja. Ja, nu får du lukta som en gammal skunk. Hur går det med glasskampanjen? Stur. Jag slavar om att detta kommer att bli den bästa kampanjen någonsin. Ja, det är säkrast för det. För misslyckas du med detta, då kommer jag att torka dig i solen och sälja det som cornflakes. Nej, det kan inte misslyckas. Alltså? Min kusin Bernt, han går omkring med en sköld på magen och jag har skaffat världens bästa extrafrys. Ja, då så. Din kusin Bernt! Ska vara glad att de avskaffat dödsstraffet i det här landet. Okej, vad står det på Bernt då? Ja, vad står det på Bernt? Ja, nu kommer jag. Jag älskar Lola. Va? Ja, han har en tatuering här på vänster. Av skölden! Ja, det står samma som på Zeppelinan. Och vad står det på Zeppelinan? Vilken jävla zeppelinare! Reklam-zeppelinaren som flyger fram och tillbaka över stan. Jaha, och vem kör den då? Din svåger Sverker? Nej, fan, han är höjdrädden. Min syssling Sivert. Vad står det på zeppelinaren då? Nu kommer glass. Jaha, och mer? Nej, inget mer. Bara glass. Inte ens var de ska köpa den? Nej, det tänkte jag bli en överraskning för dem när de kommer hit. Låt mig säga så här. Ja. Hur i helvete tror du vi ska bli av med all den här glassen om folk inte ens vet att de ska köpa den? Lyssna nu noga, Sture, så ska jag ta detta långsamt. Glass är kallt. Vad är det mer som är kallt som unga gillar? Säg inte att du har beställt 2 ton snö.
Nu kommer... Kom fram nu! Titta då! En pingvin? Ja! Ja, det är ingen riktig pingvin, för det är människan ute i dag, va? Vem fan är så dum? Så han springer runt mitt i sommaren i en pingvindräkt? Quack, quack! Nej. Rasmus! Ja! Rasmus ska stå här och sälja glass, och när de kommer hit så ser de ju att det är här. Han tycker det är så roligt detta, Rasmus. Nu blinkar det ljuset. Så sa du Edvin? Vilket? Ljuset? Ja, det lyser, ja. Ja, det ser jag. Det gör det ofta här inne. Ja, men kolla, nu är det en stor pöl här på golvet. Va? Men det är ju smält glass. Det måste vara ett fel på den här frysen. Nu blinkar det igen. Det måste vara något strömfall. Det kanske är något allvarligt fel. Vi måste ha hit en elektriker. Ja. Varför det? Jag är ju här. Edvin, om du pillar på strömmen så kommer du ju få en stöt och dö. Du kan börja pilla när du vill. Jag gillar folk som kan skämta och skoja härligt. Varför bjuder vi inte in honom på middag? Edvin! Du lät inte riktigt. Nej, Edvin är en helt annan typ än din förre man. Ja. Han är en helt annan typ än alla andra män. Han är nog vad Gud menar med en typ. Du menar väl inte att jag är Edvin? Nej, du, efter Hans så trivs jag bäst som singel. Men då bjud in Edvin. Han är så edvinsk. Han är sig själv i alla fall. Vet du vad? Jag gör middagen ikväll för oss fyra. Vad tror du Edvin gillar? Nej, det vet jag inte, men det ska nog jäsa 6 veckor innan han dricker. Kom hem klockan 8 så allt klart. Hej Helen! Ses ikväll, Sture. Ja. Du kommer inte att tro detta. Inte nu, Evi. Nu får vi ta oss igen. Jag måste ha tag i en elektriker innan Edvin börjar pilla med strömmen. Har du numret till Peters el? Jag tittar i kartoteket. Peters... Det står inget Peters el under P. Mm. Vad fan är grönsaksgrossisten under P? Mm. P som är i Pastinacka. Då borde ju Peters el stå under S då, som är ström. Och Edvin under F. Som är förman, menar du? Nej, som är fruktansvärt fel. Är det Peters el? Under S? Nej, under L? Ja, visst ja. Glödlampa. Är han nu på att pilla på strömmen i alla fall? Edvin! Va? Har du upptäckt något? Ja, när du säger så, din näsa är sned. Ja, nu är den rak och allt andra sned. Jag menar ju ljuset, det blinkar ju. Det ser inte jag. Det, jaha, det kanske blinkar i takt med mina ögon. Nu blinkar det igen. Du får hålla ögonen öppna, Edvin. Nu ser jag. Ja, det vet jag vad det är. Jaså? Ja, det är ett elfel. Menar du det? Ja, men det är likadant med ett cykelljus. Om jag slutar trampa så slocknar det. Men vad beror det på? Ja, det kanske är någon på elverket som har slutat trampa. Hundratals lampor har blinkat i flera timmar. Vad kan det vara? Vad kan det vara? I julgran? Fel. Fel. Gissa igen. Igen. Ja, nu vet jag. Bertilssons traktor. Den blinkar om man tittar in i lyktorna och gör så. Ursäkta. Inte flörta med kunder har jag ju sagt. Ja. Kan du laga det förbannade elfelt, eller? Ja, visst. Menar du nu?
Kommer du ihåg när jag sa att det vore roligt att ha Edvin på middag någon gång? Och jag svarade att han får nog inte plats i mikron. Jag tänkte att vi kanske kunde bjuda han ikväll. Varför dig? Längtar vårt spritförråd att det är döden, eller? Helene föreslår det. Hon blir tokig. Du, en middag med Helene och Edvin. Det är ju för fan som en Nobelfest med drottning Silvia och Svollo. Edvin? Edvin! Ja! Helena har fått en idiotisk idé om att bjuda på middag ikväll. Men du har säkert annat att göra, kan tänka. Nej då, det är inga problem. Nu blir det ju inte pölsa och grisfötter som du är van, utan det blir något exotiskt som du säkert inte tycker om. Ja då, det är alltid roligt att pröva något nytt. Sen var det drickat, det blir bara mjölk. Ja, ja. Det ska ju vara nyttigt, har jag hört. Det kommer att bli fruktansvärt tråkigt. Nej, det tror jag inte. Jag visste att tala gamla minnen. Va? Som när jag bjudde dig på mina hemmagjorda köttbullar. Minns du så bakfull du blev? Som när du pesar ner dig på firmafesten. Inte ett ord om dig! Okej, Edvin. Klockan 8 ikväll då. Så roligt. Lyssna noga. Mer noga än du någonsin har lyssnat. Inte så noga. Va? Du har säkert tänkt på att du och Helene är väldigt olika. Nej. Tänk dig drottning Silvia och Svollo. Ska de mig? För Helene, hon är en fin käring. Du måste uppföra dig väl. Ja, ja, det är inga problem. Nej, va? Jo, det är det. Tänk bara på att ta det lugnt och vara dig själv. Och vara mig själv, ja. Nej, för fan! Bara ta det lugnt. Har du fått tag i någon elektriker än? Petters el slog igen för 3 år sedan. Nej, då själve fan. Men den gamla egubben Ernst då? Nej, jag har letat på P som i propp och S som i sladd, men ingenting. Det är ingen som kan komma på något som kopplas till el. Koppla? Ernst elsladd kopplar snabbare än de flesta. F som i flesta. Ja, det vi lyckades rädda av glassarna vi lagt i frysdisken för grönsaker nu. Ja. Men var har ni lagt grönsakerna då? Det har vi lagt där den frysta fisken låg. Ja, men fisken då, var ligger den? Ja, den ligger på gatan. På ruppar. Fast vi kan ju mata Rasmus med den istället. Hygglo. Asby. Har du lyckats komma på vad det är för fel än? Ja. Just det, det kanske är en knut på sladden. Det kan det inte vara. Där, vänta, där, sladden kanske är för kort. Nej. Kortslutning! Det kan jag ordna med min mejsel. Kortslutningen han har, det håller han i sitt hov. Kortslutning! Edvin! Varför ska linser vara genomskinliga? De är nästan omöjliga att hitta. Har det varit bättre än de varit svarta då? Har du sluppit se det eller vad? Sjung hopp för alla lej. Hej! Välkommen Edvin. Ja, god dag. Hej Edvin. Ja. Snygg kavaj. Ja. Jo då. Ja, en vill ju vara lite finare när den ska gå bort. Som gubben sa skulle hängas. Helene, nu har Edvin kommit. Ja. Hej Edvin. Åh fy fan vad du sa om mjölksmak.
Eva, har du en vas? Ja, det har jag här ute. Pigga Ola och hämta maten. Ja, varsågod och sätt dig, Edvin. Skärp dig nu! Här kommer jag med maten. Oj då. Någon som vill ha lite vin kanske? Ja. Jag tar inte. Där var två gubbar som stod vid järnvägen och tittade ner på rälsen. Och så sa den ena gubben: vad är detta för spår? Häst. Vad fan säger du? Häst? Ja, de brukar ju skena. Har du hört den om dvärgen och Abedissan? Abedissan heter det, och den har jag hört. Ja, men det var ju bra. De fattar ju till och med du poängen. Det var för jävla roligt när dvärgen och Abedissan dansar hambo i ett arabiskt företag. Ska du inte låta Evi och Helene få en syl i vädret? De kan inte den historien. Och det är för jävla roligt sen när ärkebiskopen kommer och får se dvärgen och horan. Naukna! Edvin! Horan, det var ju en Abedissa. Abedissa menar jag. Ja, först var det det, men sen blev hon. Vi kanske skulle hämta den lilla extra överraskningen i köket. Ja. Det var en kvinna ifrån Smygehuk som aldrig hade smakat... Edvin! På murbruk. Hon sa kom och titta. Nu tar vi fram den. Nä? Nu? Ja, den lilla överraskningen som vi har i köket. Jaha. Jag hämtar den. Det är slut, Edvin. Det finns alltid en liten slatt kvar i korken. Jag har gjort escargot. Ska vi gå? Edvin, det är nog bäst att du går nu. Vad är detta? Och det ser ju ut som de där små sniglarna som jag brukar plocka bort från äpplena och lägga i Stures rabatt. Är det du, din jävel? Man använder en gaffel för att få ut dem. Det vet jag ett lättare sätt. Var tog du vägen, det lilla äckel? Det är en snigel. Så äckligt. Det är klart björnklister är ju äckligt, men det äter den ju ändå. Det var gott. Jag fick hårstrå i halsen. Går du ute? Jag får göra som katten. Ja, den är rolig. Min farbror, han hade sånt långt hårstrå i näsa, så när han nös han flög det ut och snärtade tre folk. Han dog en gång då, när han fick hösnur och höll på att piska sig själv till döds. Nu drar jag och skjuter med. Jajamän. Helene, hur var din resa till Italien?
Och det var en underbar resa, förstår du? Ja. Och Florens, vilken... Och resa, det är roligt. Jag har bott på hotell i Valberg en gång. Där hade de jävla men dusch på rummet så förbannat onödigt. Har du bott på hotell, Hulda? Helene. Varför inte lite mer efterrätt, Hulda? Helene. Efterrätt var det. Jaha, vad är det nu på gång? Fikus i konjak. Då skulle Larry vårt mästöre. Voilà. Det brinner. Jag räddar ju hennes liv. Hon hade ju för fan brunnit upp annars. Jag tycker det var en otacksam käring som slängde ut mig. Det var den mest fasansfulla dagen i mitt liv. Mm. Förbannade käring. Den här dagen börjar inte bättre. Den fattas till att bara att din syssling Sivert störtar med zeppelinan med så halva stan brinner upp. Vänta lite. Var fan kommer den här frysen ifrån egentligen? Jo, du vet, den köpte jag billigt om morbror Morten. Ja, han hade hetat den på Fegens gamla nedbrända slakteri. Är det den frysen? Jajamän. Det var ju för helvete den som gjorde att slakteriet brann upp. Ja, visst. Men frysen är i prima skick, sa Morten. Jag bippar lite sladdar så. Fattar du inte att det är den här helvetesmaskinen som äter ström och pissar glass? Men nu är det slut. Nu ska den ut. Det är ju därför det blinkar i ljusen här. Menar du nu? Herre! Tack! Tack gode Gud! Nu kan det i alla fall inte bli värre. Nej!